Hej! Idag jag vill berätta lite om sådana mentala övningar som kan göra samma träningseffekt som du skulle göra fysisk. I vissa fall det är jättebra att träna mentalt för att aktivera samma neuronkopplingar i hjärnan som du skulle göra fysisk. Och det finns massa studier om det. Som visar skillnaden med träningen blir ungefär 10-15% bara. Och så då till exempel kan göra någon övning, knäböjningar som visas på skärmen. När du gör knäböjningar så mentalt så du kan känna att i kroppen börjar hända någonting fast du ligger på soffan. Och så om du gör oftare så det blir samma träningseffekt. Eller liknande i alla fall träningseffekt. Och den fenomen kan man använda i olika livsområden när du gör sånt mental träning. Titta på just nu den animation och försök titta på den kan man säga knäböjning övning och gör mentalt samma och försök känna vad händer i kroppen och gärna sen återkom med dina kommentarer så säkert då ska tycka om det här. Och det är bara en övning, men man kan göra många olika. Okej, lycka till. Hej då.